It's been a long day without you, my friend, and I'll tell you all about it when I see you again. We've come a long way from where we began. Oh, I'll tell you all about it when I see you again. When I see you again. Ja, då så. Välkomna till presskonferensen efter matchen idag. Och innan vi släpper upp frågor från närvarande press så brukar vi låta tränarna ge lite synpunkter, reflektioner över dagens match. Och Jörgen som gäst låter vi därför börja. Ja, det var såklart roligt att komma hit idag. Fantastisk dag, fin arena, trevliga människor runt omkring. Och, men första, vi startade matchen på ett bra sätt. Det var första tio innan, jag vet inte när Jonas mäktade fem förlåt. Så gjorde han ett fantastiskt mål med sin klass. Som man vet är lite unik i Superettan helt enkelt. Och satte 1-0. Men i övrigt tycker jag att vi gör en jättebra match. Tar över den mer och mer. Och skapar chanser egentligen hela matchen. Och väldigt klara lägen i andra halvlek. Där vi till slut får sätta dit bollen med David där. Som var värd efter att många lägen innan. Och kunde önska kanske att han rullat in ytterligare någon boll på de chanserna idag. Stolt och grabbarna, jag tycker vi hade bra go i laget alla 90 minuterna och såg starka ut inne i sista i matchen. Bra prestationer på alla spelare egentligen tycker jag i vårat lag idag. Så att det, mot tuff motstånd i Chile så har vi 12 avslut på dem idag och ser att de har 9 här. Så att, då får man vara nöjd med bortamatchen i Chile. Jag önskar bara att vi har kunnat göra ytterligare mål idag. För idag har vi verkligen klara chanser. I vissa matcher innan har vi haft mycket lägen i Varberg men inte så klara lägen som vi hade idag. Så att, vi jobbar vidare med på avslutsfronten för att göra fler mål fortsättningen, men och avsluta serien på bästa sätt. Det är målet. Tack. Okay. Ja, tack Jörgen. Tor-Arne, dina tankar? Ja, tycker vi gör det riktigt bra en period, framförallt i samband med målet, kring målet och 10 minuter efter, men sen så blir vi passiva och ja, liksom bevaka för mycket så de får stå och mata de här långa bollarna, få mycket inkast och få mycket frisparkar när vi kliver på i rygg. Försöker få en förändring till det andra halvlek, men Jonas är ju viktig spel just mot sånt här lag som spelar mycket längre. Det är ju att få in den på Jonas och Jonas jobbar rättvänd, får rättvända spelare. Nu troligtvis får han en hjärnskakning här som måste gå av. Tau fick en ny då ihop med Gabbe. Det är lite svårt att få fast bollen. Utan det blir fortsatt mycket långa bollar på någon. De biter fast den och har lite situationer. Sen tycker inte jag att de har 2 skott på mål. Så många chanser har de inte. Den farligaste chansen är ju Ahmed som Jonathan får göra räddning, annars är det ju inte så mycket det några har skrivit utanför. Men, Davids frilägge. Frilägge utanför. Meter. Ja, utanför. Mm. Det var ingen chans. Det är inte utanför. Nej. Så då är det ingen farlig chans. Jag tycker inte det är så många farliga chanser i huvudtaget i matchen. Det är en handelsfattig match överhuvudtaget. Mycket kamp, men inte så mycket skönspel. Så att, vi lyckas inte få ner bollen och sätta bollen i och spelare som är på väg framåt tillräckligt mycket. Jag hade många bra lägen i omställningslägen i andra halvlek, men de sprang ju drev bollen för mycket för att släppa den. Och där förstod vi inte riktigt Taufik som hade några lägen att kunna både passa bollen och gå själva. Där blev det fel beslut några gånger tyvärr. Ändå bra inställningen, en tuff motstånd, en fysisk lag som vi står upp på bra. Tyvärr så åker vi på ett par skador här med Steven och Jonas. Tyvärr då. Så det blir tufft den här veckan och vi måste samla oss till Mjällby-matchen, men nöjd av inställningen, men tyvärr så fick vi inte ner bollen tillräckligt mycket på marken och spela bort bollen. Mm. Okej, tack. Tack. Då finns det chans för att ställa frågor. Tror vi en skakning på Jonas, säger du det? Ja, de trodde det, läkarna. Men du säger att handen blir borta i alla fall mot Mjällby-matchen. Ja, det är 10 dagar om det är hjärnskakning. Ja, det var vad de sa direkt i paus i alla fall. Vi måste byta för att han flimrar av. Han försökte ju direkt efter, men han fick en rejäl kyss där. Och så Steve.
Ja, det är en befarad bristning där, trodde läkaren. Jörgen, du sa det var kul att vara tillbaka här i Kilen. Många spelare med förflutet också i LSK. Pratade de om det innan eller är det någonting som de tyckte bara var roligt att komma tillbaka? Betyder det någonting? Nej, det tror jag inte vi tog upp så mycket, men vi vill ändå att det blir lite extra match i matchen. Det finns ju en del spelare i Kilo också, som Gabbe som har spelat i Varberg och Melke som inte var med av dem, men ändå trots allt finns det en del kopplingar mellan de här lagen. Vi har ju David hos oss, Tideman också som var förra året. Så att såklart, jag tror det betyder mycket för de spelarna. Erik Lund kom ju också från Kilo tidigare som idag spelar i Varberg, så att det är lite extra koppling. Jag har säkert mycket folk på läktarna som känner till och som stöttar upp de grabbarna också, så att såklart det betyder lite extra den här matchen, det tror jag för dem. Det har syntes på glöden också i de våra spelare här, utan vi hade en bra fighterspel i 90 minuter egentligen här uppe, så det, vi har en jättebra match tycker jag från vår sida som är starka och bra med en härlig inställning in i det sista. Det är vi som går för segermålet. Det verkar i andra halvlek som att ni fick ännu mer tyngd när ni flyttade upp Nyström lite grann, eller hur? Vi gjorde en förändring där att det var bra i första halvlek, slutfasen, sista 20-25 minuter första halvlek har vi också en del bra lägen när vi spelade oss fram till det, men tempot gick ner i matchen i starten av andra halvlek och då kände man att man måste få tryck på Ljungskiles backlinje, och med det lyfte vi upp Nyström och fick lite mer tyngd framåt i anfallet, men vi fick också ett bättre passningsspel på mitten med att vi tog ner Elias och Robin som fick tag i matchen då. Fick utspel på kanterna och tidiga inlägg och till slut gav det resultat också, så det får man vara med. Målet också, det är väl Nyström som går upp i duell va? Ja, en duell med deras målvakt och bollen ramlar ner och David är där vaket och petar in. Så. Det har varit hälften av sin målskörd mot Ljungskile. Ja, hälften av målen. Ja, oh, hälften av mål. Det brukar vara så. Och fylla. Och fylla med Jonathan som ändå var bra. Lite övermodig i den situationen istället för boxar. Han kände sig väldigt stabil i första halvlek. Ja, lite, ja, det var väl där Nathan. Det är ju mycket, vi är mycket index på sådana här dagar. Känna lite övermod, men det var ju så långt utan. Han behövde inte gå på den situationen. Det var gärna ute vid straffomklinjen. Så hade han med Steven en situation där kommunikationsmissar. Ja. Då Johannesson fick boll från nära håll och, ja, ja, och sköt över. Två gånger var det. Tyvärr. Men han har inte stått nu. Det är ju två matcher här nu. Så det är klart att det är lite situationer som han inte var när han har stått åt. Så är det. Han hade gjort det bra. Liksom. Ja, ja. Ja. Ja, det är tyvärr så blir det avgörande i sånt här läget. Ja. Känner ni nöjda? Inga fler frågor. When I see you again, we've come a long way from where we began. Oh, I'll tell you all about it when